Paul Järndal har följt denna framgångsrika men också väldigt ödmjuka man under en vecka i Vancouver. Och vi får ta del av både hans privatliv och livet som autografskrivande storstjärna. Sen jag kommer tillbaks, eller när kommer ni tillbaks? Åh, fin du var. Vad fin det kom man. Hej då. Vi är på väg till ett mål. Jag ska svara på lite frågor och mingla och såna grejer som jag tycker är skitkul. Skriva lite autograf. Jag är kanske inte världens mest sociala när det med small talk och sådär, men det är roligt att se. Det kommer säkert vara mycket fans runt där och det är uppmuntrande att se att de tycker att det vi gör är värt något. I don't think anyone has ever been more popular in this city in the last 20 years anyways than Marcus Näslund. Folk tycker nästan att han är som en gud. He's probably on television as much as the prime minister, and he's probably definitely more popular. Ibland blir det så extremt, tycker jag, hur de tittar på hockey här i Kanada och i Vancouver också. Det är liksom... det blir för mycket helt enkelt. Och det är väl kanske för man är uppväxt i en liten stad och svensk mentalitet också. Så då tycker vi inte att det är så speciellt. Men det här borta är det ändå, det är något annorlunda. Det enda jag önskar är det sådana här gånger att man skulle gärna vilja skriva för alla som är här. För liksom... Men tyvärr har man inte tid med det, men det... Bestämmer du själv hur länge du är här? Ja, det gör jag, men jag skulle gärna vilja käka middag hemma, så att... Patrick, man måste ju hem någon gång. Yeah. I love you, Marcus! Oh, thank you. Thank you! Shake your hand, please! Please, thank you! You're welcome. Shake your hand, thank you! Hur mycket betyder det där, tror du? Skaka handen? Ja. Nej, jag vet inte. Men de tycker det är häftigt, tydligen. Och de är van kanske bara se en på TV. Thank you so much! Thank you, I love you! Om man kan glädja någon genom att skriva på en autograf, så är det ju... Det är grejer som är jätteenkla att göra, men det betyder mycket för folk här. Pappa! Vad är det största som du upplevt som en sockspelare hittills? Ja, jag vet. Why you only up? Det är starkt den här Marcus Näslund. Kanske om jag ska välja två grejer så är det ändå TV-puckguldet 88 med Ångermanland. Det var speciellt för det var liksom första gången egentligen man var på TV och det var alla bästa 15-åringar som spelade mot varandra. Sen givetvis så får den ut med benämningen i fjol, Lester B. Pearson Award. Man röstar på den man tycker var det bäst i ligan det året och det är ju fantastiskt uppmuntrande för det är ju i mina ögon det
största belöning man kan få, att de man möter varje kväll uppskattar det. Sen kan man ju säga att tyngsta perioden i min karriär, det var ju när jag spelade i Pittsburgh. Delvis tror jag var naiv och räknade med att det skulle bli lättare än vad det är. Och det gick alltså till så långt så att jag bad om att bli tradad, att bli flyttad. Och då hamnade jag här i Vancouver, och det var ju en omställning det också, men det blev en kanongrej till slut. Nu åker jag ner i parkeringsgaraget där egentligen bara spelarna släpps in. Så att det... Känns det som att du är här för att jobba? Det gör det väl ändå inte, men det är ju ändå mitt jobb, men det är ett intresse också, så att jag trivs med mitt jobb. Two more days. Oh. Det är någon korkad nordamerikansk sport det här, jag har aldrig... Guys, a couple of things from the captain's meetings. Keener. Well, he's probably one of the most talented players I've ever played with, for sure. Well, I enjoy Marcus. He's got a great sense of humor. I think he's very funny. Är du alltid sist, Marcus? Ja, nästan alltid. Varför det? Vi kortast träning på så sätt. You go every time we go for a corner, if you go down, that's the only problem. Get up! Oh yeah. You're welcome. Welcome. Det är mest hans kommentarer tycker jag är faktiskt otroligt roliga ibland. De här två grämmarna till höger om dig. Ja. Jag vet faktiskt inte vem som är vem, men... Yeah, that's a cool phone though. I got everything working except the MP3 thing. Get the music on it. Jag tänkte åka till akvariet. Stort jätteakvarium med allt möjligt. Alex, kom nu. Wow. Hej. Kom. Det tycker jag är jättebra att få lite kontrast till hockeyn. Och när man är borta hela tiden så blir man bekväm av sig. Det är ju så, men det är ju det bästa man har ändå, familjen. Det är ju så. Hur mycket är du borta från henne? Det rör sig i alla fall om åtminstone 100, kanske 120 dagar och sånt. Visst längtar man ibland efter att han ska vara hemma mer, men man är inställd på att det är så här, så då är det okej. Okay. Man räknar inte med honom under vinterhalvår, utan man gör det själv. Och är han med, då är det bara en bonus. Då är det roligt. Okej. Gå här, ja. Rebecca, jag är inte rädd för att ta fisken. Det är bara ta. Jag är ingen rädd. Jo, det är du. Gör så här. Perfect. Han är en rolig pappa, tror jag. Som gillar att busa, och det här med ofta har dem i soffan och ligga och titta på tv och alla runt omkring sig och mysa och sådär. Bella, det blir inget gummi eller godis. Elaka far. Han vill gärna följa med vad vi gör där hemma fast han är borta, så ja, när vi vaknar, hur natten var och sådär och vad vi gör under dagen. Mm. Är det verkligen värt att vara borta från familjen, som du ändå säger att du värderar högst, på 120 dagar om året? Ja, det är ju en avvägning som man måste göra, men jag känner att man kan ju inte alltid bara jaga en till paycheck, utan man måste ju känna egentligen, och det är ett familjebeslut, att nu räcker det, nu är det viktigt för barn att de ska få en stadgad tillvaro när de får gå i skolan på ett ställe, de får bo på ett ställe, de får lära känna kompisar och att de får få känna lugn och ro. Så å andra sidan så kan man känna, okej, om vi tar ett år till,
så kan man göra så att man har möjlighet att åka på semester vart du vill, egentligen när du vill, och barna får vara med och motorigt mycket sådana grejer. Så att det är liksom, du bygger ju ändå lite grann för dem, även fast det kanske är jobbigt just under tiden. Ja, i år tjänar jag 5,2 miljoner amerikanska dollar. Så det är ju ruggiga summor. Det är det ju, och det är, man har ju aldrig en tanke på att man skulle någonsin kunna tjäna de pengarna. Ja. Ja. Pappa. Idag är det match mot Detroit. Lite mesmör här, uppladdat för ett år. Det är väldigt viktigt. Det är en av de här ingredienserna vi kör med, alltså. Hårdbrödmackor, mesmör, yoghurt och raisin bran. Det är så pass mycket matcher så att man... Det är inte direkt så att man går runt och har fjärilar i magen. Nu ska jag lämna av dig. Nej, inte slå. Mama teaching nothing. A lost fool walking in the shoes of a plug that can eat something. I hate you, I'm Efter jag har kört mitt morgonpass, matchdag, så åker jag alltid till den här mataffären och hämtar upp lite kyckling. Can I just get the two Italian seasoning? Jag tycker det är bara enkelt. Det är enkelt när man kör samma sak. Varje matchdag så kör jag kyckling och så käkar jag ris till lite keso och på hemmaplan. Och det, jag tycker det är bara bekvämt när man vet vad man ska göra. Innan hade du ris och kyckling och gräddsås. Mm. Fast gick fetthalten upp för mycket på testerna. Kolla hur biljetterna är då. Vill du ha sånt här? Ja. Så. Tack att du frågade. Ah, varsågod. Jag kan bli lugnare än vanligt faktiskt kring bordet. Men det är, jag tycker det är viktigt att man försöker äta måltider tillsammans. Mm. Matchdagar så brukar jag gå och lägga mig och sova 2 timmar, så att nu är det dags. To Naslund breaking through the middle, takes the pass in the low. From a jam-packed General Motors place in Vancouver, it's a night of great NHL expectations as two of the top teams in the Western Conference face off, Detroit and Vancouver. Oh, he's my favorite player. He's wearing his jersey, man. Best player in the NHL. Best player in the world. He's my player for the team. Vi är inte aktivt nu i någon kyrka och har inte varit det på ganska många år, men ändå så finns det ändå ett liksom en röd tråd, tycker jag, med det här med Gud och Jesus och allt sånt där som man läser i Bibeln. Jag ber alltid en bön innan jag går ut på hockeyn, alltså innan match, så brukar jag lägga handduken bara över huvudet och brukar be Fader vår. Och det ger mig mer lugn på något sätt. Fisher with a shot that's blocked. Right to Eisenman, his shot is blocked. Tuzi's on it first, poked it in front of the net, cleared by Niklitsky. Marcus Naslund stole the puck in with Todd Bertuzzi. Bertuzzi shoots, he scores!
Bertuzzi. And Bertuzzi right under the bar. Känns skönt faktiskt att vi fick sätta dit första putsen här, och framförallt att Todd fick göra det också. For Todd Bertuzzi to Brendan Morris, and Naslund breaking through the middle, takes the pass in alone, hit the post, Morris and shoots, he scores! Jason King put the puck in the net to make it 3-0. What a shot! Banks it ahead for Marcus Naslund into Morris, and Naslund shoots! Scores! Deflected on the way through, but it beat Manny Legacy 4-0 Vancouver. It's always a great night in this city when the Canucks beat the Red Wings. The final score, the Vancouver Canucks 5 and the Detroit Red Wings 1 from GM Place. Ja, nu kommer ju hela gänget här, så att lycka till då. Ja, tack. Det är ju en del av jobbet, det har jag ju insett. Fast det är ju ingenting jag tycker är speciellt kul, det är det inte. De brukar komma instormande som en hord, får eller vad ska man säga. Det blir ju ganska mycket tråkiga standardsvar och sådär. Man har ju ingen egentligen val. Yeah, it's good when you can get the whole team going at the same time. The way we move the puck, especially in the second, is might be the best I've seen. Barnen som väntar. Mycket av dina pengar behåller du inte själv. Hur tänker du kring det där? Jag tycker att man måste ju alltså väga mot hur mycket behöver jag själv och hur mycket, vad kan man göra med pengar man har fått. Jag är uppfostrad med alltså ett tionde, tycker jag är en rimlig summa. Hi guys, how are you? Good. You guys have fun? Yeah. Yeah. Heard you guys were cheering for me. Yeah. Yeah. That's great. Jag har köpt en loge på i våran hall som jag tar har gäster då, allt från barnsjukhus till de som har blivit övergivna av sina föräldrar och sådär, så de får en chans att se hockey. There you go, bud. Thank you. You're welcome. Du ser nästan gladare ut än när du gör mål. Ja, faktiskt. Nej, men det är sådana här grejer som betyder något, när man kan få göra de där barnen glada och du ser ju hur roligt de har haft det. Så det behövs lite ibland. Det blir ju långa dagar, men allt är värt det när man vinner, framför allt. Det är jobbigt att ha ett svenskt tv-team med mig hela tiden, men det är det enda. Det får man ta. Nu är vi på väg till Nashville. 4,5 timmes flygresa. Det är mycket tid på plan. Så att man försöker fördriva tiden genom att kolla på film eller ja, vissa lira kort. Hej, you gotta get the gunners in there. Det jobbiga med det här är att man är barnvakt mestadels åt en 28-årig bebis här, Todd. Så att det är sånt man får lära sig att leva med. Where are y'all from? Sweden? Yeah. Well, welcome to Nashville. You guys should come to Nashville. Hockey is great here in Nashville. Marcus said something about, traveling is like taking care of a 28-year-old baby. That's what he said? That's brutal. Så här spenderar man många kvällar. Det blir mycket att man ligger och tar det lugnt och zappar lite på tvn och sådär. Det är kul. Ja, ofta i början av resan, sen så har det gått en 3-4 dagar, så då börjar man längta hem igen. Det blir ju lite annat hur man laddar inför match på bortaplanen mot för hemma. Det är ju
hel fokusering kring hockey när man är på bortaplan. Det är väl organiserat, det är ingen snack om det. Alltså man behöver aldrig oroa sig. Du har ett schema som du har inför varje resa, och då är det bara följa de tiderna. När bussar ska gå och när det är samlingen för match och såna grejer. Lite segt där ibland, så är det så. Framförallt så är det tveksamt om det är fans eller om det är sådana som säljer autografer också, det är det. Naslund, Morrison, Bertuzzi backed up by Malik and Hedberg, and we're underway. It's stopped. Buck picked off, and Hartnell shoots and scores! And are the Predators ever glad the play wasn't stopped? Bertuzzi bringing the play back behind the net, trying to wrap around there as Naslund, as the puck is secured. Killar har ju den rollen att de försöker provocera en, crosschecka när ingen kollar eller vad det nu är. Det är svårare än man tror ibland, för att ibland har man lust att slasha tillbaka sig. Jag tycker inte vi har spelat bra nu. Vi låter dem komma in i matchen alldeles för mycket. Vi måste ta tag i spelet, för att det är vi som ska dominera. Daniel Sedin för Henrik. Right in front, tipped in by King to tie it. Lovanowski, Salo. Right side, Naslund. Linden trying to go back door. Got the rebound and scooped it right in. Bertuzzi, Zdlitsky took care of Morrison. Puck turned over to Naslund. I alla fall jag har en dröm om att vinna Stanley Cup. Men jag är ju realist och jag vet att vissa kan spela jättelänge och aldrig egentligen få en chans att göra det. Folk som säger att de inte tänker på pengar eller någonting, det är ju lögn. Det är ju under en aktiv karriär som hockeyspelare ungefär 10-15 år som man måste tjäna de pengar som man ska leva på resten av livet också. Så att man måste ju vara smart och tänka att man måste utnyttja situationen. Och inte bara för mig själv, men för familj och barn och sånt där. Så också att de får en bra start i livet. Mm.